Det är viktigt att bromsa nu för att säkra det framtida bevarandet av Vasa. Skeppet behöver en ny stöttning för att hon sakta men säkert sjunker neråt. Det värsta som kan hända är att någonting går sönder så att det blir osäkert att vara på museet. Vasa hålls idag upprätt med hjälp av stöttor, liknande de som används på en vanlig segelbåt. Det här räcker inte, visar forskning. Skeppet behöver en ny stöttning. Hennes egen vikt gör att hon vill neråt och då måste vi hjälpa till med en ny stödkonstruktion. Kontinuerliga mätningar av skeppet visar att Vasa förstörs. Hon sjunker neråt och utåt. Det är ett långsamt förlopp. Hon rör sig 1 millimeter per år. Men om man tänker på 100 år sedan decimeter, och då kommer saker och ting hända. Det kommer att gå av saker. Så att vi måste göra någonting. Det här projektet började ju faktiskt som ett forskningsprojekt som handlar om att ta reda på vad Vasa klarar rent mekaniskt. Hur mycket kan virket bära, hur mycket vikt etc. etc. Forskningsprojektet drevs av Uppsala universitet, men även Sveriges lantbruksuniversitet och Kungliga Tekniska högskolan var inblandade bland många andra. Resultaten är tydliga. Skeppets timmer är kraftigt försvagat och det pågår många nedbrytningsprocesser samtidigt. Skeppet har legat länge i vatten och utsatts för nedbrytning, framförallt orsakad av föroreningar i vattnet. Men Östersjöns kalla, bräckta vatten har samtidigt hjälpt till att bevara skeppet. Sedan Vasa bärgades 1961 har träet försvagats i ett hastigare tempo, trots att hela skeppet konserverats. Flera åtgärder har gjorts. Klimatsystemet i museet har förbättrats för att hålla en jämn nivå på temperatur och luftfuktighet. Runt 5 000 av skeppets bultar har bytts ut eftersom de som sattes in på 1960-talet börjat rosta sönder, vilket orsakat kemiska processer som ytterligare försvagat trä. När vi lyfter de här långa däcksplankorna så känns de nästan gummiartade på grund av att de är vekare än normalt material. Mätningar visar nästan entydiga resultat. Träet är kraftigt försvagat. Egenskaperna som vi mäter upp här nu är klart sämre än ek som inte har blivit utsatt för de här nedbrytningsprocesserna. Det kanske handlar om en nivå på egenskaperna som är 30-40% av normal ek. För att hjälpa denna försvagade ek att bära upp skeppet så behöver man tänka annorlunda. Lösningen är att tänka inifrån och ut och först bygga en inre stöttning av skeppet. Den inre stöttningen kommer sedan vila på en yttre stöttning på skeppets utsida. Den inre stödstrukturen kommer att se ut som ett fackverk med rör för att få en stabilitet och kunna låsa skeppet i sin nuvarande position så att det inte ska fortsätta att röra sig. På utsidan kommer det vara nya stötter, typ som det ser ut idag, fast de kommer att designas om så de blir mer estetiskt tilltalande. Stöttningen och designen på stöttningen är ju väldigt viktig för att den ska inte ta för mycket uppmärksamhet från skeppet. Skeppet ska ju se kraftfullt och pampigt ut, men att man vill ha en stöttning som är lite smäckrare, slimmare än vad det är idag. Samtidigt som att den inte ska se vek och svag ut, för man vill ju att den ska kännas stark och att den orkar hålla upp skeppet. Men att den inte blir det man tittar på, utan att det är fortfarande skeppet man ska titta på. Den nya stöttningen innebär att mycket kommer behöva göras om. Och insidan av skeppet kommer att förändras drastiskt. Delar av Vasas inre plockas bort och transporteras till ett magasin för förvaring. Detta för att få plats med den inre stöttningen. Man kommer också behöva borra hål i skeppet. För att förbinda den inre och den yttre stöttningen så måste vi på några ställen göra hål i skeppet. Då ska man säga också att det här är inte alls första gången man gör hål i Vasas skrov, utan det har ju gjorts i samband med konservering. Redan innan konserveringen gjordes hål. Hela klimatsystemet går upp i slangar genom hål i botten och sådär. Så att det är inte något nytt och unikt som vi gör, men ambitionen är ju att det ska vara så lite
åverkan på skeppet som möjligt. Samtidigt som vi vill ha så bra stöttning och så bra avlastning som det bara går. Dels så kommer det att göras hål i skrovet och så kommer det gå upp lodrätta rör. Och sen på dem kommer det fästas längsgående rör som går hela vägen. Och på de rören så kommer det att vara balkar under varje däcksbalk. Och så kommer det vara massa tryckplattor som gör att vi kan sätta upp däcken och balkarna och kanske lätta lite från skrovet då, den vikten. Golvet under Vasa är också taket till en ponton. Samma ponton som skeppet vilat på sedan bärgningen. Inne i pontonen finns ett magasin med föremål från Vasa och även forskarrum. När skeppet får en ny stöttning kommer även den här pontonen behöva förstärkas. Den nya stöttningen utgår från vad som är bäst för skeppet. Varje stötta är placerad där den bäst behövs för Vasas del. Och det gör att de hamnar olyckligt på betonggolvet där det är som svagast på vissa ställen. Och då måste det förstärkas underifrån på något bra sätt så att det faktiskt håller för framtiden. Att rädda Vasa för framtiden är ingen liten uppgift. Den nya stöttningen beräknas vara färdig 2026 om den inte skjuts fram av ekonomiska skäl. Stöttningen kommer att förändra skeppet. Delar av Vasas inre plockas bort och ett fackverk av järnrör kommer löpa på insidan. Nya hål kommer borras i skeppets skrov och golvet under skeppet kommer att förstärkas. Mycket kommer förändras, men det är en nödvändig förändring. Om inte det här görs så kommer Vasaskeppet och inte kunna vara ett museiföremål. Vi vill bevara skeppet i den här formen som hon är nu. Den nya stöttningen blir en hjälp för oss att kunna bevara. Framtiden för skeppet tror jag ser bra ut. Vi bevarar Vasa för kommande generationer.